fortsätter här då. Del två. Så glömde jag sätta på kaffebryggan. Det också. Jag glömmer saker igen. Jag glömmer saker igen. Del två här då. Det ringde på Skype. Så jag var live med Abels. Jag var hem till Vickis. Så var jag hem till sändare. Hemma, så måste jag cykla hem. Nu har jag fått en skinnjacka. Så åker långkalsongen av. Också. Snart. Nu är det våren här. Fredag som det var. 10 eller fiskar. Långkalsongen av. Jag kommer inte hinna dricka kaffe. Ja. Ikväll, mer ikväll. Ingen idé. Ta en läsk. Dr. Pepper. Cherry. Det kan jag ta. Dricka. Istället för kaffe. Jag måste fortsätta med mitt race. Kom igen då. Fort. Bort med kepsen. Fixa mitt race. Ladda upp till Rockstar Game Service. Så ska jag ladda den här skivan. Så Maria får se den filmen. Klockan är 25. Det funkar den knappen. Jag kan inte spåra på min laptop, det blir trasigt. Det går inte att skriva E, det går inte att skriva D, det går inte att skriva C. Och det går inte att skriva 3. Så här fort jag fixar mitt race. Får jag lite hålla online. Ska inte filma sen. Ja, det var en testkörning. Man måste testköra det i sig. Unpublished. Vad jag testköra det här i sig. Testköra det i sig. För att. Kanske flytta den där. Rör sig lite. Rör på sig. Flytta på det. Rakare så här. På något vis. Ja, det där ska man fixa till för. Där måste man fixa till. Ni kommer få se racet. På video sen. Kör racet. I sikt. Del två där då. Ska man dricka den här. Det här är så gott alltså. Dr. Pepper. Kör vi. Fem av fem. Dr. Pepper Cherry. 5 av 5.
Jag köper mer. Jag köper mer av dem. Och så kliar jag. Man ska avsluta den här liven här. Fortsätta fixa mitt race och ladda upp racen. Så ni tittare och lajvare och fans och vänner och ni kan köra mitt race. Sen efter det här ska jag göra land race. Göra ett land race. Efter ska jag göra så här. Det blir goals. Det här stunt race. Så jag land race också. På en annan plats. Det kommer bli kul. Ja! Va! Det kliar. Ansiktet kliar. Ja, hej då. Kul att det här blir. Det kommer bli Rockstar Verified.